TV4, god middag. God middag, det här är Jan Gio. Jan Gio? Ja, det är jag som ringer. Ja, förlåt. Jag hör så dåligt här. Ja, hej. Jag skulle vilja... Excuse me. Jan Gio. Kulle. Hej, är det Jarl Kulle? Ja. Bajs. Maria. Hejsan Maria, jag heter Fredrik Lenström, ringer från Sveriges Radio P3. Ja, hej. Hej. Jag var på ett program som heter Hassan. Jag vet inte om du känner till det programmet. Ja. Det gör du, vad bra. Du, vi gör lite såna här enkla telefonbus och grejer med folk. Och vi har fått lite nya förhållningsorder här. Förut så ringde vi bara upp efteråt och talade om att det här var ett telefonbus från Hassan. Numera så måste vi ringa upp innan och förvarna folk. Så nu ringer jag upp och varnar dig att jag ringer upp alldeles strax igen. Och så får du prata med mig och så ska jag busa lite med dig. Jaha. Mm? Okay. Är du beredd då? Ja. Vi lägger på oss ringa. Ja. Toppen. Hej. Jesusbutiken Maria. Hej, Christian Lok heter jag. Ja, ringer från Sveriges Radio P3. Ja, hej. Jag är producent för ett program som heter Hassan. Ja. Jag har fått en lapp här om att du ska vara med där genom busringning. Ja. Tänkte bara höra vad du hette, Maria. Maria Laine. Laine. Mm. Och då tänkte jag bara be dig att sen när de ringer, ja, att du skruvar ner radion om du har någon i bakgrunden och står lite sådär så att du inte är helt störd av folk omkring dig. Jag talade precis om för honom att jag är väldigt upptagen när jag står i en butik. Jaha, det har inte jag en uppgift om. Nej, jag sa att det skulle gå jättefort. Ja, det brukar det göra. Ja. Men då ringer de om ett tag. Ja. Jättebra. Okej. Okay. Hej. Ja, Jesusbutiken Maria. Hej Maria, Anders heter jag. Jag är tekniker på Sveriges Radio. Ja. Jag skulle spela in dig snart, men jag är lite stressad. Skulle jag kunna få ett snabbt röstprov och höra hur du låter bara? Ja. Prata på lite för att höra. Ja. Nära luren nu snäll. Vad ska jag berätta för någonting då? Vad som är, hur är vädret? Ja, det är jättedåligt här, så är det. Det är det? Ja. Kan du prata lite högre så blir det jättebra sen. Ja, vad ska jag säga för någonting då? Ja, det är jättebra. Ja. Du, vi hör av oss snart. Okej. Okay. Tack, hej. Hej. Ja, Maria. Hej, det är Maria Laine. Ja, det är det. Hej, jag heter Mattias Engvall. Jag ringer från P3. Jag jobbar på P3 Hälls personaladministration. Ja. Jag har fått en lapp att du ska vara med i Hassan, tror jag. Ja. Har ni pratat om någon ersättning? Ja, absolut. Nej, det har vi inte. Okej, för då blir det nog en tröja bara brukar bli. Vilken storlek har du på tröja? Medium. Medium. Jättebra. Tack så mycket, Maria. Ja. Hej då. Hej. Ja, Maria. Ja, hejsan Maria. Jag heter Jeanette och jag jobbar på Sveriges Radio i personalmatsalen. Jaha. Jag har fått en lapp här om att du ska vara med i Hassan. Ja. Och jag undrar, kommer du hit då ifall du ska käka lunch? När då? Jag menar, du ska vara med i Hassan ifall du vill ha lunch. Nej, det har jag ingen aning om. Eller det kanske... då... De håller på att ringa hela tiden. Jag fattar ingenting. Okej, okay, men då... Då är det något som har blivit knasigt här. Okej, okay, okej. Okay. Hej. Ja, Maria. Ja, är det Maria på JC-butiken? Ja. Hej, jag är Fredrik Lindström här. Du, vi skulle göra en telefonare med dig till Hassan. Aha. Ja, men tyvärr du, jag måste gå på lunch nu så att vi hinner inte göra den här. Jag är ledsen, hörru. Det hinns inte med. Varför har ni hållit på ringt om egentligen? Det var den här telefonen vi skulle göra med dig. Ja. Ja, just det. Men nu hinner vi inte, jag är hemskt ledsen. Men du ska ha stort tack ändå. Ja. Du ska ha stort tack, hörru. Ja, fint. Hej då. Ja, Jonas Hallberg. Jonas Bonas, kan jag kalla det för det? Ja, jag vet inte. Pusse, nusse, söte, snoffsen. Lilla gosmumset, Jonas. Nej, jag vet inte riktigt. Du har inte något speciellt ärende? Putti, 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 lumpe, puff. Putti, putti, mulli, puff, nuff, Jonas. Hej, Christian Lok heter jag. Är det du som är redaktör för Kalanka? Det stämmer nog, ja. Jag måste bara säga det, att det är en jättetrevlig tidning. Jag funderar på en sak bara. Ja. Och jag undrar om man inte skulle kunna ta upp lite minoritetsproblem i serierna. Till exempel att det flyttar in till exempel någon mus till Ankeborg som har någon annan religion än muslim eller något liknande. Och som då kanske inte äter kött eller något sånt. Ja,
Det är ju alltid lite diskutabelt. Men ni är ju väldigt, vad ska vi säga, slagkraftiga mot ungdomar. Vi är det, ja. Och om man då till exempel skulle ta upp, och låt oss säga narkotikaproblemet istället, om att Fnatte börjar experimentera med narkotika och Knatte och Chatte säger att det där inte är några bra grejer. Eller om det är Fnatte som börjar, eller Knatte som börjar och så Chatte och Fnatte, som, det vet ni ju bäst själva. Vi håller oss utanför allt sånt här. Men ändå, det är lite små problem och sådär som ska lösas. Jo, det är klart. Alltså, annars blir det ju helt utslätat. Det måste ju hända någonting i serierna, va? Ja. Och Musse, han är ju lite smågay som han är. Ja, det vet katten. han är... Ja, men, om man pratar med sån pipig röst så är han ju lite... Jo. Det har jag väl gjort i alla år. Okej, det var lite funderingar från min sida. Ja, just det. Jo, men det måste man ju ha ju. Tjingeling! Ja. Tack, hej! Kornets akustik. Kornets akustik. Hallå? Hallå? Hej, vem är det? Hej, vem är det? Vem är det? Jag hör inte. Är det Kortjo? Nej, det är det inte. Jag lägger på om du inte talar om vem det är. Ja, nej, jag hör inte vem det är. Vem är du? Puss, älskling. Vem är du? Nej, alltså, det blir inget kul det här. Jag vet. Det blir så roligt heller. Nej, jag vet. Hon bara hänger liksom på. Hon hänger på där. Jag vet inte. Hon tror att det är någon som... Alltså, hon tror att det är någon som hon känner. Förstår du? Jag trodde ju hon skulle lägga att hon skulle göra någon grej vass. Av det, att hon skulle börja garva eller någonting. Ja, nej, men att du mer liksom ja. Fattar du? Det är liksom. Det är en jävligt bra idé när man ringer till akustikbolag och härma bara. Vem är det? Hallå, var är du kvar? Ja. Du kan lägga på luren, det blir inget kul där. Vadå då? Nej, men lägg på, säger jag, så jag kan ringa igen. Det blir inget kul. Ska du ringa mig igen? Nej, jag tänker inte ringa dig. Det blir inget kul det här. Kan du lägga på luren? Jag håller på med Hassan. Oj. Gör radioprogram här. Lägg på, är det schysst. Tack för det, du. Ja, hallå? Halloj, är det här hälsokostaffären? Ja. Soja? Ja. Kan man röka soja? Nej, det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller. Har du något man kan röka? Ja, hur menar du med röka? Några roliga svampar. Va? Som man blir lite kul på. Nej, jag tror inte det. Nej. Kanyang. Är det hundfoder? Kanyang, ja. Har du det? Ja, det har vi. Kommer man ner på det bra, tror du? Ja, jag kan inte svara på det, förstås. Du vet, du sist jag var på den här frolic-trippen, då kunde jag faktiskt sova på 4 dagar. Alltså. Va? Vet du, då fick flyga med till Akademiska sjukhuset i Uppsala. Ja. Jag har varit helt blind till slut. Ja, varför håller du på med det där då? Nej, jag vet inte. Nej, det är bättre att gå över till morötter, tror jag. Morötter? Ja. Kan man röka det? Nej, varför måste du röka? Du kan väl äta det. Du menar att man knaprar? Ja. Det är ingen man skjuter upp då? Nej. Man knaprar morötter? Ja. Freebasar man dem? Ja, det vet jag inte riktigt vad du menar med. Ja, man har dem på folie och så drar man in röken från ångorna, morötter. Ja. Du, jag ordnar, vet du, badet här, vet du. Vadå? Fint med tända ljus kring och iskallt vatten ligger i det med te. Jaha, du. Ja. Men då får du väl fortsätta med det då. Värktabletter då, är det bra, tror du? Nej, det tror jag inte på. Det beror ju på. Nej, för det säger jag också. Ja. Att håll dig borta från värktabletterna. Man blir helt stel i ryggen. Ja. Ja, det är inte bra. Morsning, korsning. Okej. Hej då.